Tjena allihopa, välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Det är Hide and Seek dags och det är sista staden på den här kartan som vi inte har kört Hide and Seek och släppt på YouTube. Och vi är i Breakwater Bay. 90 personer och jag ska inte flyga nu. Och gillar ni sådana videos, kommentera vad vi ska fixa för kartor så kör vi det. Så man får vara här och man får vara här. Det här är någon som håller på och springer. En är hittad, fan han inte kan lyssna. Så vi kör. Tror ni jag hittar alla denna gången eller? Det här känns som världens mest uppenbara ställe. Hur många sitter här? Trodde ni jag missade han eller? Aha. Trodde ni jag skulle missa den lätta eller? Ja, challe. Inte lätt när man är så bra som mig på hide and seek. Abbe, och kom igen nu då. 8 stycken hittade. Jag lärde ju stå någon. All right, vi har hittat några stycken. Läggish. Man kan inte edita på den här hela kartan, den där buggare. All right, då kollar vi här då. Där var ingen. Träden måste vi hålla koll på nu med. Där var ingen heller. Jag svär att det är folk här. Det här måste vi ändra. Ja. Vi ska se. Här lär det ju sitta folk. Okej, Sivert. Det var alla här. Okej. 11 av 80. Oj, vänta. Jag ska bara hoppa ner här. Så. Haha, busskampan fågelholken. Det hittar man. Undrar vem som vinner nu. Det blir spännande. Är någon något jävla träd eller? Sartan var han som pajade. Fan vad töntig du. Okej, vi kör igen. All right, så 14 pers. Oh. Marshmallows. Alltså finns det 77 ställen att hitta eller? Ja, den där lätta går jag inte på, Nico. Den där lätta går jag inte på. Nu ska vi se. Åh, det satt den i trädet. Oh! Sjukaste skinsen. De var fan lökiga, ska inte ljuga. Okej. Okay. 21 stycken. Det är någon annan här uppe, precis. All right, 24 stycken. Sitter någon, är det, har vi kollat här eller? Ja, det har vi. Ja, vi hittade 24 stycken här. Undrar om jag missat någon här på riktigt. Så sitter något jävla träd. Det är någon i trädet. Var fan sitter han? Var fan sitter han i trädet? Vad händer?
Ja, där, jag menar det. Alltså, du skulle inte ha rört dig. Jag hade inte... Här är någon som fuskar. Din lille fuskis. Okej, 26 stycken hittade. Vilka mer feta gömställen har vi? LLT, kom igen. Det här blir asvårt att hitta alla. Vi har hållit på i 5 minuter nu. Jag har hittat 28. Ja, det här blir inte lätt. Satt ingen här uppe. Hiad El Capitan. Det känns som att de sista kommer vara på träd sen och så kommer jag inte se dem. Corner. Alltså, oj, det är 60 pers kvar. Har ni sett någon eller? Du missade en. Gjorde jag det? Fy fan, har jag missat någon? Vi har inte kollat bron ordentligt dock. Det borde inte vara någon mer. Alltså man blir typ lite blind när det är så många gömställen. Anonymous. Ofta inte satt någon här. Hur många sitter i träden? Okej, okej. 34. Och nästan. Halleluja. Här skulle inte ha gråtit. Jag hade missat det, tror jag. Nej, det satt ingen där. Jag kommer aldrig hitta alla. Det är inte en chans. Men, wow. Det känns som det borde vara någon mer här, eller? Oh! Här sitter det jättemånga. Det var ändå bra. De kommer sitta här inne nu, kolla nu. All right, 47 pers kvar. Alltså jag kommer inte hitta alla, det kommer vara förstörda ställen. Alla sitter här under. Oh! Kolla på de här. Hej! Okej, 57. Har jag missat några? Det är den stora frågan.
skön kille. Alltså du vet att jag åker bara döda dig på en sekund. Det där är så onödigt. Vad fan sitter resten? Vi ska kolla träden. Oh. 30 pers kvar det här. Kanske blir rekord. Lov vi hittad. Vad fan sitter resten nu då? All right, nu är det 30 pers kvar och jag har missat, alltså jag måste ha missat massa. Wow. Här ställer jag inte vatt på. YouTube, har ni sett någon, får ni kommentera. Där var tre till. Vad fan sitter resten? Tror du de fuskar eller? För att sådana som inte är i staden kommer jag inte hitta. Vilka är det som lever? Hej! Rice, den lilla fuskare. Jag har ingen aning nu. Lever ni alltså? Missade jag dig? Jag är så jävla dålig. Vart är det jag kan ha missat om vi har spelat ut 13 minuter? Och sen är det några som håller på att flyga runt med. De kan jag inte hitta. Eller som håller på att simma runt. Ingen kan ju vara i vattnet. Hej! Wow! Nu är det bara 16 pers kvar. Vi ska bara se om någon fuskar uppe. Wow! Satt du där? Där satt inte du innan dock. Twitch. Där kollade jag innan. Där har jag skjutit med. Bille, ni fuskar ju. Det är sådana fuskisar. Här är någon igen. Man ser dem inte. Kolla. Man hör dem men man ser inte dem. 11 pers kvar. Jag har fan hittat alla utan den där superpistolen. All right, ge mig tips då, ni som lever. 10 pers. Kan ni ge mig ledtråd eller? Ej, vad fan är det där? Lukas. Oh my lord. Abrix. Wow, stil. Vad fan säger ni? Oh, snälla Norax. Hur missade jag den där? Shit. Woha, jag hör någon. Nej. Martin. Ja, oh, jag missade han där. Wow, Rokid. 5 personer kvar. Åh. Oh. Lättaste stället. Av de 4 stycken som är kvar, hur många fuskar? Nej. Lorax. Wow. Men jag, nej. Jag var inne här och kollade YouTube. Var inte jag uppe här och tittade? All right, det där var sista. De andra fuskar YouTube. Alltså jag hittade många och jag har inte min sån pistol, men folk fuskar ju och dödar alltså.
Den här staden var nice ändå. Gilla och kommentera vad ni tycker.